Uppgift 32 eller 31. Vad säger en patient med hjärtfall? Har fått hjärtfel. Har fått konstgjorda hjärtklaffar inopererade. Oj. När hjärtklaffarna håller på att stängas kan trycket i halspulsådern, det var ett svåra ord, beskrivas enligt modellen som ni ser här. P är lika med 95 multiplicerar med E upphöjt till negativ 0,65 t. Där P är trycket i enheten millimeter, vad heter det, kvicksilver, det är HG va? Och T är den tiden i sekunder från det att hjärtklaffarna börjar stängas. Okej, mmHg är det trycket ju. Okej, beräkna trycket efter 0,2 sekunder. Så ska vi titta på A som är P av 0,2. Så har vi 95, multiplicerar med E upphöjt till negativ 0,65, multiplicerar med 0,2. Så har vi 95, multiplicerar med shift ln, säger det, en negativ 0,65 gånger 0,2. Så fick jag 83. 83. 3, vad är det då? Då? Trycket mmHg är det. B, en annan penna kanske. Så, vi börjar det igen. P' är lika, P' 0,1. Så vi måste ha P' först. X, nej T. Inte X den här gången. Är lika med. Så har vi 95 multiplicerar med negativ 0,65 E upphöjt till negativ 0,65 T. Nu har vi P' 0,1. Så har vi 95 multiplicerar med 0,65. Så har vi 61 negativ 61,75 E upphöjt till negativ 0,65 multiplicerar med 0,1. Aha, förändring ju. Så har jag negativ 61,75 multiplicerar med shift ln negativ 0,65 multiplicerar med 0,1. Så har vi negativ 57,86 eller ungefär säger jag, eller negativ 58 mmHg per sekund. Alltså den minskar med 58 mmHg per sekund hastigheten då när t är 0,1. Sekund. Är det sekunder vi pratar om? Det är i sekunder, ja. Ska vi titta på C? Vad säger C? Vad säger P' 0,1 om trycket i halspulsådern? Ja, jag har sagt det redan. Efter 0,1 sekunder så minskar trycket med 58 mmHg per sekund. Det, jag behöver inte säga, tillverkaren har sagt att det ska ta högst 0,5 sekunder för de konstgjorda klaffarna att stängas. Klaffarna har stängts när trycket har sjunkit till 70 mm Hg. Hur lång tid tar det för klaffarna att stängas för denna patient? Tar vi P är lika med 95 multiplicerar med E upphöjt till negativ 0,65 T. Och vår, vad säger den? Klaffarna har stängs när trycket har sjunkit till 70 mm Hg.
Sari. Det betyder att vi har E70 här. Är lika med vår P70. Ja, 95. Multiplicerar med E upphöjt till negativ 0,65t. Om vi dividerar båda led med 95. 95 där. Så har vi 70 dividerar med 95. Ja, det är för mycket. Men vi kan ta 70 med 5 då. 70 dividerar med 5. 14. Och sen 95 dividerar med 5. Jag är så lat nu. Så 19 där. Lika med. Den här är 1. Så har vi E upphöjt till negativ 0,65t. För att få bort E där då och ta ner T så får vi Ln till båda led. Så att den kan gå ner. Så har vi Ln av 14 dividerat med 19. Är lika med negativ 0,65 T Ln E. Det här är 1, det vet ni redan. Så om vi dividerar båda led med negativ 0,65. 0,65. Så får vi T är lika med den svaret på den. Så har vi Ln. Jag skulle sätta in den i parentesis. Här parentes. 14 dividerar med 19. Och sen dividerar med negativ 0,65. Oj, jag glömde negativ där. Så skulle jag få 0,4. 6, 9, 8. Eller cirka ju. Som sagt så glömde jag negativ där. Så har jag cirka där. Då så har jag t är lika med 0,47 sekunder.